Barbapappa och djuren. Barbapappa ska åka på en liten tågresa. Men han är för stor för att kliva på med de andra passagerarna. Han får åka med djuren i godsvagnen. Djuren i burarna är olyckliga. De vill återvända hem till Afrika. Barbapappa ska hjälpa dem. Han förvandlar sig till en jättestor koffert. Om djuren är helt tysta så kommer ingen att märka något. På väg till flygplatsen. Med flyg går resan fort och snart är de i Afrika. Barbapappa väntar på rätt tillfälle att lämna hangaren utan att bli upptäckt. Barbapappa för tillbaka sina vänner till skogen där de hör hemma. Bebiselefanten är den första som återförenas med sina föräldrar. Så glada de är att återse sina familjer och sina vänner. Slut.